Amerikanerna är mer pessimistiska om ekonomin än på 70 år. EU har lärt sig älska statlig industripolitik och både Goldman Sachs och påven ger sig in i AI-debatten samtidigt. Du lyssnar på Världsekonomin. Oj, Claes, det är så varmt. Det är 33 grader här i England. Jag har fläkt. Mitt smink smälter. Jag smälter. Jag kan inte tänka, känns det som, så varmt. Och det är inte ekonomin som är överhettad, utan nu är det yttertemperaturen. Det är yttertemperaturen som är överhettad, skulle jag säga. Och dessutom, förresten, hur varmt är det i Stockholm? Nej, men vi kan nog dra bort 20 grader från de där, tror jag. Inte riktigt kanske. Det vill säga att det är mellan dryga 15 nu kanske. Ja. För det är vad det ska bli här nästa vecka. Så att vi kommer gå från 33 grader idag, det var 33 grader igår också, till runt 15-16 grader nästa vecka. Så stora temperaturskillnader, vilket osökt för oss in på världsekonomin. Ja, volatilitet. Inte bara volatilitet, men det är det också. Men temperaturskillnader vill jag prata om. Ja, just det. University of Michigans konsumentindex, amerikanska konsumenter, har fallit till den lägsta nivån på över 70 år. Alltså det betyder att amerikanerna var inte så här pessimistiska om sin egen ekonomi under pandemin. De var inte så här pessimistiska om sin egen ekonomi under den stora finanskrisen 2008. De var inte så här pessimistiska om sin ekonomi efter, nu försöker jag komma på något annat, den 11 september. De är fruktansvärt pessimistiska om ekonomin just nu. Iskallt, samtidigt börsen 33 grader, eller motsvarigheten. Vad är det som händer? Ja, men lite tråkigt får man säga att det där är ju ett mått på konsumentförtroendet. Och det är ju det som visar absolut mest pessimism. Det finns ett annat som kommer från Conference Board som också har lång historik, och det ligger ungefär på sin genomsnittsnivå. Så att lite grann är det som man frågar får man svar, och vad är det man frågar om i den här University of Michigan undersökningen? Ja, bland annat så är det mer vikt på inflation där, medan den andra undersökningen, de här två kan man säga är de två stora som i alla fall finansiella marknader följer. Och den andra undersökningen har lite mer tonvikt på arbetsmarknaden. Och den mår ju förhållandevis bra fortfarande, men inflationen är ju relativt hög. Den har ju kommit ner sedan inflationskrisen, men sen har den börjat stiga igen. Framförallt på slutet nu då när energipriser är upp. Och amerikaner, precis som andra konsumenter, upplever ju att det är dyrt. Så att det får större utslag i den undersökningen än kanske i andra. Och sen tror jag att det här är lite omtvistat, men man brukar säga att det finns lite mer av en politisk bias i just University of Michigan. De menar själva att det inte gör det, men det är tydligt att... Ja, så spännande. Jag har faktiskt gått där ett år som utbytesstudent. Det var väldigt... hur ska jag uttrycka min erfarenhet av University of Michigan under det tidiga 00-talet? De var väldigt mot George Bushs krig i Irak. Det fanns många lesbiska sexshopper på campus, och är det den typen av politisk bias? Nej, det där var mer än jag visste faktiskt. Så att jag tror att det snarare handlar om att de som deltar i undersökningen, deras politiska åsikter kommer mer i uttryck i undersökningen än den kanske lite mer neutrala frågeställningen som är i Conference Board. Alltså det är mer frågor om hur man ser på framtiden generellt kanske än liksom specifikt ekonomiskt. Och det betyder ju då att de som tillhör det parti som har makten i Vita huset kanske är gladare och de andra är ledsnade. Så det behöver inte nödvändigtvis göra att genomsnittet blir annorlunda. Men det är någonting som en del på marknaden brukar kasta mot den här undersökningen. Ja, men man är bara missnöjd med Trump och då blir man deppig. Men, intressant, det visste jag inte. Så jag är inte säker på att den kritiken egentligen är helt giltig. Men det är snarare det att man viktar saker som just nu är tydligt sämre, som inflationen då. De får ganska stor vikt. Men arbetsmarknaden får kanske
kanske mindre vikt jämfört med conference boards. Men det viktiga här är ju, när man tittar på den här typen av undersökningar, vad säger de då om inte hur konsumenter mår utan vad de gör? Och då kan man ju notera att konsumtionen är fortfarande relativt stark. Så att det är inte ett kvitto på vad som händer i ekonomisk aktivitet utan ett kvitto på hur konsumenter svarar i en undersökning. Just det, för det vill jag prata om, att konsumenterna säger en sak och beter sig annorlunda. Om man är så otroligt missnöjd med ekonomin och om man är rädd för inflationen, som du säger är viktad högre i just den här undersökningen, då borde man ju inte spendera så mycket, men det gör man ändå. Så det finns en till diskrepans. Innan vi går in på det vill jag också tillägga att Madonna har gått på University of Michigan, så nu har vi bara lagt den till handlingarna också. Men inte samtidigt som du. Inte samtidigt som mig. Nej, hon läste också dans. Jag höll med på med politisk psykologi och ekonomi och vad gjorde jag med? Feministisk teori. Mycket feministisk teori. Hur som helst, temperaturskillnaden här är alltså inte bara mellan börsen och vad konsumenterna säger, utan det är även inom konsumenterna, att man säger en sak och sen så handlar man ändå. En annan intressant sak... Alla gör ju inte, för vi har ju pratat tidigare om den här K-formationen i konsumtionen. Alltså att det är de med högst inkomster som mår bäst, handlar mest, medan de i lägre inkomstskikt då tyngs mer av inflationen och därmed också ökar sin konsumtion mindre. Så det där är ju också ett tema som ju kanske då gör att man får större diskrepans mellan undersökningar och faktisk aktivitet. En annan intressant vinkel på det här som jag tror Wall Street Journal hade, för det här blåses ju naturligtvis upp stort, inte minst i amerikansk affärspress, för att det var sånt... men det är ett tacksamt resultat att sätta rubriker på, att man inte varit så här pessimistisk på 70 år. Men det är den här jämförelsen med börsen och värderingarna. Alltså, amerikanska aktier är historiskt dyra. De har enligt... i alla fall vissa sätt att mäta det här, så har värderingarna bara varit över dagens nivåer vid ett enda tillfälle, och det var då runt IT-bubblan år 2000. Men då så hade man en glad börs och också glada människor. Vad vi har nu är missnöjda amerikaner och en väldigt, väldigt glad börs. Så det är intressant också. Och det kan man säga är... Alltså vi hade ju så här, det är inte unikt att vi har hög koncentration på börsen, det vill säga relativt få bolag står för en stor del av indexuppgången. Men den är nog större än någonsin. Och det blir ju spetsigare där någonsin, och det är definitivt ett tema, det var det också under IT-boomen, ett ganska smalt tema kan man säga, men det här är onekligen ett otroligt kraftfullt tema. Vi ska inte då säga bara att det är många skillnader naturligtvis med IT-boomen, men det är klart att börsen drivs väldigt mycket av AI, och den kraften är ju inte lika stark för konsumenter. Alltså de kan ju vara positiva eller negativa till AI, man kan ju till och med oroa sig för att AI tar jobb i framtiden, men det är ju någonting som är mer finansiellt än så länge än reellt. Alltså vi ser ju inte samma kraft i ekonomin som vi gör på finansiella marknader, som ju blickar framåt och tänker sig att när det här väl sen sätter tänderna i ekonomin så kommer det hända väldigt mycket positivt. Men de här stora temperaturskillnaderna, inte minst mellan folks ekonomiska humör och den verklighet som de agerar på, det här har vi pratat om ganska länge. Det här känns ju som ett av de större mysterierna i amerikansk ekonomi egentligen, kanske sen pandemin, efter vad du säger här, men att alltså jag tror vi gjorde hela avsnitt om det här Vibenomics, alltså liksom att känslan bland amerikanerna är att det går så himla dåligt, och samtidigt som resten av världen tittar med avund på amerikansk ekonomi. Nu har de ju haft liksom lite mer problem på sistone, jämfört med när vi gjorde den här typen av avsnitt som bara handlade om den diskrepansen, vilket jag minns var innan Trump tillträdde. Och han blev ju också vald på att snacka ner ekonomin och inte minst prata om inflationen, och sen så lova att han skulle göra någonting åt den. Men nu fortsätter det här dåliga ekonomiska humöret även in i Trump-administrationen, och det här är nästan liksom någonting nästan permanent i amerikansk ekonomi, att folk verkligen inte är glada, även om de delvis beter sig som om de vore det. Men kan man inte tänka sig att det också avspeglar det här själva, man är ju USA är ett väldigt
klivet land. Som bekant, stora politiska spänningar som ju inte har minskat under Trump 2. Och just den här typen av undersökningar, och framförallt University of Michigan, kanske fångar mer det, eller i alla fall mer det än vad som är bara ren ekonomisk matematik. Så att man kan ju man kan ju ha det bra ekonomiskt ställt, men om man är missnöjd med riktningen som landet är på väg i, så kan det ju ändå bli dåliga svar i sådana undersökningar. Men samtidigt kan man ju inte, och det tror jag våra lyssnare och tittare har lärt sig om de har hängt med oss ett par månader eller till och med längre här i den här podden. Man kan inte avfärda det här med känslor när det gäller ekonomi, för att det spelar ju roll. Alltså det här borde ju ändå vara en varningssignal, det är det väl förstås för centralbanker, den amerikanska i det här fallet. Alltså om människor känner att inflationen går upp, så kan det här ju bli en självuppfyllande profetia. Då agerar man som om priserna kommer fortsätta att stiga. Och det är till exempel nästan enligt läroboken precis det som skulle kunna få en tillfällig inflationschock av en oljeprischock som beror på en utveckling i Mellanöstern att faktiskt bli någonting annat än en tillfällig prisuppgång och bli någonting ihållande och verklig inflation. Det är att människor tror att priserna kommer fortsätta stiga och agerar på det sättet. Så att känslor är viktigt, även om kanske du har rätt i att University of Michigan mäter för mycket av sådana. Ja, men så att absolut, så man ser höga inflationsförväntningar i just den undersökningen, och då kan man tänka sig att det också leder till lönekrav som sen gör att man får den här inflations- och lönespiralen. Så att absolut, nu kan man säga att de inflationsförväntningarna vi ser där, de är inte direkt ledande. Det är inte jättelätt att se den kopplingen till det som sen leder till mer kostnadstryck, men det kan ju finnas där över tid åtminstone. Så att det spelar absolut roll för hur Fed ser på det. Men om man tittar på just hur konsumenter beter sig, som sagt, konsumtionen stiger, sparkvoten. För man kan tänka sig att pessimistiska konsumenter tenderar att spara mer, så brukar det se ut över tid. Där har vi också sett hur det sambandet har brutits, utan sparkvoten har sjunkit samtidigt som pessimismen har ökat. Är det att man bara så här, skit i allt, det kommer ändå gå dåligt, robotarna kommer ta våra jobb, jag tror inte på amerikansk politisk utveckling, vi shoppar på här. Alltså, så här domedagskonsumtion. Domedagskonsumtion, ja. Ja, jag tror snarare att det är att när man står där vid undersökningen och ska svara på frågor, så har man den här pessimismen, men sen när man går i köpcentret så tänker man på konsumtion. Ja. Svårt att mäta saker i världen och svårt att mäta saker i ekonomin. Dock naturligtvis anmärkningsvärd siffra. Amerikanska konsumenter har inte varit så här pessimistiska på 70 år. Stora temperaturskillnader där, alltså mellan humör och ekonomisk verklighet. Stora temperaturskillnader skulle man väl också kunna säga mellan obligationsmarknad och aktiemarknad för tillfället. Den ena betyder kallare än den andra. Ska vi säga någonting kort om det? Ja, nu har ju räntor kommit ner den senaste veckan eftersom det finns viss optimism kring ett avtal mellan USA och Iran. Och oljepriset har ju fallit, och korrelationen mellan oljepris och räntor är fortsatt väldigt hög, inte minst i Europa och inte minst när det gäller kopplingen till förväntningar på centralbanker. Men annars så kan man säga att trenden vi har sett i år är ju stigande räntor, framförallt längre räntor för länder som USA och Japan, och det är ju kopplat till högre inflationsförväntningar naturligtvis. Men det finns ju också en komponent som vi har pratat mycket om, det är ju statsskuld. Och det här är ju ytterligare en episod där vi ser att länder använder sina statsfinansiella muskler, även om de är mindre nu än förr, till att göra smällen för konsumenter mjukare när det gäller att hantera stigande energipriser. Och marknaden svarar, kan vi säga då, med att ta lite mer betalt för de pengar som ska lånas upp. Det här är en perfekt övergång till vad jag vill ska bli nästa ämne här i veckan. Politiker som gör saker vilka sen ofta blir permanenta. Det blir ofta så, du ska hjälpa konsumenterna ett tag med bensinpriser. Det är en sak att så att säga sänka en moms eller en skatt. Det kan man göra, men det är betydligt svårare att höja den igen. Så den här typen av saker tenderar att bli permanenta och leda till förändringar som då inte kommer hastigt som snabba temperaturkast, utan bit för bit. Och vad jag vill föra dig in på här, Claes, är en
artikel, ett reportage i Financial Times i veckan som pekade på väl en sån här förändring, liksom en långsam utveckling mot att Europa har blivit mer och mer förtjust i statliga industristöd. Och det är, vad de beskriver är en utveckling att liksom det har haft alla de här kriserna de senaste åren, pandemin, energikris 1, energikris 2. Och man tenderar ju att behandla de här som tillfälliga naturkatastrofer, men grejen är du går in och gör olika saker för att stötta marknader eller i det här fallet företag och marknader. Tänker att de är tillfälliga, de tenderar att bli permanenta. Och siffran som Financial Times pekar på är att 2024 så betalade EU-länderna ut 168 miljarder euro i godkänt statsstöd. Så det är nästan 1% av EUs BNP. Så det här är inte längre bara krispolitik utan industripolitik. Och det här är liksom en utveckling där EU ändå brukade ha, det skiljer sig åt mellan länderna, men ändå någon sorts princip om att statsstöd till liksom företag och industri är undantag. Och nu börjar det, om man ska läsa lite mellan raderna i det här stora reportaget i Financial Times, bli lite mer regel än undantag. Alltså, till att börja med kan man säga att det är inte märkligt, det är förståeligt. Det är inte oväntat att vi ser den här trenden, för att det handlar ju, det är ju nu ska vi inte vara för pessimistiska, vilket vi tenderar att bli när vi pratar om Europa, eller i alla fall jag. Men det är ju existentiellt när det gäller Europas ställning i världen ekonomiskt och därmed också inom andra områden. Så det är inte konstigt att politiker känner behov av att agera. Och man pratar såklart om att USA och framförallt Kina gör samma sak. Man har en industripolitik som i Kinas fall innebär att man förbättrar konkurrensmöjligheterna för företag som därmed konkurrerar ut kanske mer europeiska företag än amerikanska. Och då är klart att då är det här ett sätt att försöka motverka den trenden. Samtidigt som man är ju benägen att tänka kinesiska subventioner, om man tittar på dem, och det här är inte lätt materia. Och låt oss säga, det är inte bara kinesiska subventioner, det är amerikanska subventioner också. Absolut. Men man kan ju säga att det är... Alltså kinesiska bolag har ju blivit extremt konkurrenskraftiga, så det är ju en kombination av det och en otroligt hård konkurrens inom Kina. Det är otvetydigt så att bolag har det ju stentufft trots subventioner. För att de är många och de konkurrerar med varandra. Så att det är ju, risken är ju såklart att när Europa försöker göra, om vi ska kalla det något liknande då, eller i alla fall försöka motverka de subventionerade kinesiska bolagen, så blir det bara subventioner, men det blir inte piskan också då, som konkurrensen kan frambringa. Och därmed blir det lite mer att man får stora bjässar, tror jag är risken i alla fall, som lyckas lobba för sin verksamhet, som blir lite lata istället för att man får de önskade effekterna. Stolt och ganska mätt med stora subventioner. Nej, men jag håller med, alltså, det är en ny geopolitisk verklighet och de här kriserna och konkurrensen med två jättar där liksom staten är inblandad väldigt mycket i Kinas fall men även i USAs fall, och att Europa, det finns en logik i att man känner att man måste göra det här. Det är liksom simma åt det här hållet eller dö. Problemen är ju att det finns stora skillnader mellan länderna. En siffra som jag reagerade på i den här Financial Times-artikeln är att liksom Tyskland står för nästan 1/4 av allt statsstöd i EU. Det här är 2024. Det beror inte minst på storleken på tyska ekonomi, men också antar jag att tysk industri drabbades hårt av energikrisen 2022 framför allt. Men det finns ju stora risker att det är liksom de stora länderna som gör mer av det här, och inte minst mindre länder som Sverige som dessutom har ett starkt, skulle jag väl ändå säga, ideologiskt motstånd mot statligt industristöd och därför gör väldigt lite och då halkar efter för att stora länder i Europa gör mer. I Sverige är det här, det är liksom få politiker som ens vågar ta de här orden i sin mun och över blockgränserna.
Ja, och det finns ju logik i det, för det är svårt för politiker att pricka vinnare. Det är lätt att det blir dåliga investeringar. Och det finns en nästan inneboende bias i sådana här sammanhang, att det tenderar att vara fel bolag ändå som har de politiska kontakterna och så vidare. Det är inte säkert att de är de man ska satsa på för framtiden. Så nu pratar man ju som svensk i svensk sak, kan man säga, men det är ju lätt att se hur det här hamnar i fel händer. Det är ju också lätt när det blir nationellt stöd i Europa. Här kommer vi in på din baby med Europa gemensam finansiering, men det är ju... Yes. Säg det vackraste ordet. Euroobligationer. Jag älskar euroobligationer. Ja. Nej, men det är lätt hänt att det blir verkligen någon typ av domestik politisk agenda som styr snarare än Europas konkurrenskraft. Alltså det är väldigt lätt att se hur man blandar ihop de två bitarna. Men där jag började, det är också begripligt att man känner behov av att göra saker. Och jag tror att vi har absolut inte sett slutet på det här. Vi har ju pratat tidigare om, kommer det mer tullar mot Kina? Ja, det är väl ganska rimligt med tanke på det hot som Kina faktiskt utgör för europeisk industri. Nej, och sen blir det ju också orättvisor som man ändå kan se. Det är ju ett svenskt bolag, ingen slump, som är citerat bland annat i den här Financial Times-artikeln, Svenska Stegra då, som säger att de bara fått stöd motsvarande 5% av sina investeringskostnader, och så jämför de med i andra EU-länder kan företag av liknande typ, den här uppgiften kommer från dem, citerad av Financial Times, få 40-60% av den här projektkostnaden subventionerad. Så det är som en väldigt stor skillnad i så fall att vara verksam i Sverige gentemot Tyskland till exempel. Och det här tänker jag ju skulle ju på sikt kunna bli ett hot mot Europas största konkurrensfördel, alltså den inre marknaden. Det är väldigt svårt att hålla ihop det om det ser ut på det här sättet. Därför bara dra av plåstret och inför de där euroobligationerna. Ja, men alltså, man är ju tillbaka i den här Draghi-rapporten. Det var ju inte statliga subventioner som Draghi hade högst upp på listan av reformer som behövs. Verkligen inte. Nej, precis. Så att, det är ju fortfarande så att Europa kan bättre, men man måste ju orka göra det. Ja, gå till obligationsmarknaden, ta ett gemensamt lån och håll inte på med det här nationella spelet. Det fanns andra saker i Draghi-rapporten också, vill jag påminna om. Det fanns mycket bra saker, 400 sidor i Draghi-rapporten. Men det är så lätt att se här att liksom, bara för att man inte gör det gemensamma, för att det blir liksom politiskt omöjligt att svälja. I Finansmagasinet den här veckan, som jag tycker att alla dels ska prenumerera på, men dels så kan man faktiskt, visste du det, Claes? Man kan köpa Finansmagasinet nu från och med den här veckan i affärer. Om man till exempel ska åka tåg eller flyg. 99 spänn tror jag den kostar. Men det är ett större reportage där om Draghi-rapporten ur ett svenskt perspektiv och så vidare. Finansmagasinet från EFN. Jag skriver texter där bland annat. Men vad skulle jag säga nu? Jo, just det, men att man är så ovillig att göra det som Draghi säger, och alternativet blir då att vissa länder subventionerar jättemycket, Tyskland i det här fallet, de andra usual suspects, andra mindre länder som Sverige gör det inte. Det blir jätteorättvist för företag, man hotar liksom sammanhållningen av den inre marknaden. Det är bara bättre, gör det stora, jobbiga, lite överstatliga, för att den här geopolitiska utvecklingen och den här industripolitikens återkomst som vi ser i Kina och USA kommer inte försvinna någonstans. Ja, det är ju tyvärr så. Det är de lågt hängande frukterna plockar man ju först. Det vill säga mer pengar till alla, höll jag på att säga, det är det ju inte, men mer pengar ut. Man lånar, det är ingen som bryr sig just idag, och så är så många som möjligt glada. De tuffa åtgärderna kommer ju möta mer protester. Tack Gud för Mario Draghi som ändå är där ute. Nej, du håller inte alls med om det på samma sätt, Claes, men jag vill också du vill också euroobligationer. Ja, men snacka om temperaturförändring. Vad har hänt? Jag måste sätta på fläkten här. 33 grader här också snart. 33 grader, ja precis. Men det är en intressant utveckling, och det känns som den debatten behöver vi ha mycket mer i Sverige. Vi går vidare. Vi har redan nämnt den här frågan, för att nu nämner man den, känns som varje vecka. Men AI-debatten. 2 stora, viktiga instanser har varit ute i AI-debatten sen senast vi gjorde podd här för en vecka sedan.
Kyrkan och kapitalet skulle man kunna kalla dem för. Goldman Sachs, investmentbanken, deras vd David Solomon skrev en gästessä i New York Times. Samtidigt har påven varit ute med en påvlig encyklika, vilket vi ska prata lite mer detaljerat om, för detta är saker som är större och generellt mer genomtänkta än gästessäer i New York Times. Inget fel på gästessäer i New York Times. men om vi tar... Jag kan säga att jag har läst gästessäen, men inte påvens rapport. Du har inte läst den påvliga encyklikan. Nej, jag har faktiskt inte heller läst det. Jag ska väl göra det ordentligt faktiskt. De brukar vara ganska intressanta. Låt oss ta kapitalet först. Fantastisk rubrik i New York Times. Underbar rubriksättare. I'm the CEO of Goldman Sachs. The AI job apocalypse is overblown. Jag är vd på Goldman Sachs och den här jobbapokalypsen som alla snackar om med AI, det där är minsann överdrivet. Jag är också fascinerad över hur de fick igenom den rubriken som jag själv har haft lite erfarenhet av Goldman Sachs kommunikationsavdelning historiskt och har fortfarande är av den saken. Men fantastisk rubrik. Ändå en ganska rimlig essä, skulle man kunna säga. Du har läst den, Claes, som jag tvingade dig. Vad säger du? Alltså, vi kan ju bara berätta för lyssnaren då att den egentligen summerar väl det som är den generella sammanfattningen av tekniksprång från en teknikoptimist. Nämligen att det blir bra det där. Det kommer bara leda till högre produktivitet och därmed högre välstånd för i slutändan alla. Och det kan skava lite på vägen. Men så det har vi sett förut och det är ingenting att oroa sig för. Och det här är ju faktiskt också, och där tycker jag man ska ge Goldman Sachs rätt den här gången. Alltså det där är ju konsensus bland ekonomihistoriker som skulle opinionsmäta alla Nobelpristagare i ekonomi. Liksom, det är vad man skulle säga. Så det finns liksom, igen, en temperaturskillnad mellan mediedebatten som är så här, AI kommer att ta alla jobb, och det kan ju vara också det som folk känner när de är så negativa mot ekonomin, och vad ekonomisk vetenskap faktiskt säger är rimligt att anta i det här fallet. Ja, samtidigt som ju så har det sett ut historiskt, och historien är inte en garanti. Historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning, som vi brukar säga i den här branschen. Nej, precis. Men så att egentligen kan man säga att det är ju en artikel som inte bidrar med något nytt perspektiv egentligen, om man ska vara hård. Utan den säger ju det som sagt ekonomhistoriker alltid har sagt, det vill säga det här är inget nytt. Och det man kan vända, om man ska vara djävulens advokat, då kan man säga att det här är ju en utveckling, jämför vi med tidigare tekniksprång så har de tagit längre tid. Det vet vi ju inte än, men det här skulle kunna gå mycket snabbare. Och då kan det ju vara så att till slutändan så blir det bra ändå, men det kommer vara en större smäll på vägen där jobb försvinner. Men jag tycker också att det kanske är där det kanske haltar mest, som jag tänker, och det här är ju ett långt perspektiv då vi får ta, det är ju att han pekar ju själv på hur han började som junior på Goldman Sachs och de redskap, alltså han beskriver ju AI som ett redskap som påminner mer om Excel och Zoom till exempel, än någonting som ju faktiskt är mer autonomt. För det är det ju. Sen kan man ju säga att det inte är helt autonomt än. Men målsättningen hos AI-tillverkarna är ju att det ska bli helt autonomt. Och då är det ju svårare att se... Målsättningen eller marknadsföringen, alltså det är en del hype i det där. Och, Ja, men målsättningen kan man nog utgå från. Att det är klart att kan man skapa agenter som sköter jobb helt och hållet själva, så är det inte bara ett redskap längre. Jag säger inte att det är dit vi är på väg, men det är ju det som pessimisterna då... Jag är ju själv en optimist. även om du sa till mig häromveckan att du aldrig skulle låta en agent röra din mailkorg, vilket är rimligt. Alltså jag skulle inte heller låta en agent röra men jag skulle inte säga aldrig. I dagsläget så vågar man ju inte ha... Så nästa vecka kommer jag få robotmail från dig. Det är för tidigt. Men man får ju ha lite fantasi här, så går det ju att föreställa sig att tidigare har vi hela tiden gjort så att när jobb har automatiserats, det har framförallt varit manuella jobb som vi egentligen vill få bort för att, eller vi tänker att det är jobb som sliter mer på människor, vi flyttar in dem i kognitiv verksamhet.
Och då har vi hela tiden bara flyttat upp på värdekedjan kan man säga. Mer och mer kognitivt. Men det är ju det som är nyckelfrågan här. Finns det något mer kognitivt att göra? Jag tänker ju att det och det har vi tror jag pratat om för kanske bara något avsnitt sedan, att i kombinationen av det här med demografiska vindar som blåser, en åldrande befolkning och så vidare, innebär ju antagligen att vi kommer behöva, inte bara behöva, utan vi kommer behöva både utifrån AI och den produktivitet som det ger inom kognitiva yrken till att flytta arbetskraften in i mer då, kan man säga, traditionella yrken som är mer manuella. Vård, jag höll på att säga skola, vård och omsorg, men det är ju egentligen vård och omsorg då, för skola kommer inte behövas i samma utsträckning, vi har färre unga. Så det kan ju bli en perfect match egentligen, men jag tror att man måste tänka delvis mer så än vad den här artikeln tänker, än att det bara är ett språng som alla andra. Nej, jag vill ändå försvara Goldman Sachs lite mer den här gången faktiskt. Var den historiken? Ja, verkligen. Det här handlar inte om att jag vill fjäska in mig hos Goldman Sachs igen efter stora konflikter med deras kommunikationsavdelning som vi inte behöver gå in på för ett par år sedan, så det kanske kan vara glömt nu. Vilka inbegrep bland annat att jag beskrev i tidningen tampongbaren inne på deras damtoalett i London. Det var andra saker som de inte gillade med det jag skrev, men det var länge sedan som sagt. Det här tyckte jag var bra artikel av Goldman Sachs. Men han beskriver det som du säger. Han var junioranalytiker på bank och då kunde något så enkelt som att göra ett diagram över en akties utveckling ta 6 timmar, skriver han. Man fick tydligen sitta och leta fram gamla börskurser på mikrofilmer av Wall Street Journal och sen sätta samman det här. Nu kan en nyanställd analytiker göra samma sak på några sekunder, beskriver han. Så det är ju det här optimistiska. Och sen tar han in det historiska att visst, ny teknik förstör jobb, men den skapar också jobb och den skapar jobb på sätt som vi inte kan beskriva. Och det är det som är liksom konsensus bland nationalekonomer, kanske än mer ekonomihistoriker. Jag tror vi har haft det här exemplet uppe i podden för. Alltså, Kerstin Enflo, svensk ekonomihistoriker i Lund, har gjort liksom jätteintressant forskning med några andra kring vad som hände med elektrifieringen av Sverige, som faktiskt var någonting som ledde till högre löner, mer jobb, men mer strejker. Så det är intressant liksom, kombination där. Så att historiskt sett finns det inte stöd för den här pessimismen, men det är just det här som Goldman Sachs inte pratar om, men som brukar talas om i de här sammanhangen, den så kallade Friedrich Engels-pausen, då döpt efter Friedrich Engels, en av grundarna till kommunismen. Men innan han grundade kommunismen så studerade han den industriella revolutionen bland annat här i Storbritannien, och efter honom så är den här pausen döpt, som kan bli olika lång beroende på vad staten gör och inte gör. Pausen som då är den nya tekniken kommer, men innan tillväxten kommer stora grupper till del på olika sätt och innan de nya jobben börjar skapas. Alltså den liksom jobbiga perioden när folk är arbetslösa och det är social oro och folk slår sönder maskinerna och så vidare. Det kallas för Engelspausen och den kan ju vara flera decennier lång, så att man kan ju fortfarande liksom förlora en hel generation om man inte är försiktig i den här typen av teknikskiften. Och det går ju kanske Goldman Sachs inte in på. Men tycker vi tar påven nu. Lämnar du det till mig? Ja, Claes, berätta om påven. Vad heter den nuvarande påven? Förnamn kan du få fram. Leo heter nummer, vad har vi för nummer då? 14 är det, va? Ja, kan det nog vara. Ja. Och man tar ju ett nytt namn när man är påve och man tar det sällan av en slump, utan det här pekade delvis bakåt, skulle man kunna säga. Det var en koppling som gjordes i veckan till Leo den 8:e, för det var en påve som 1891, apropå tidiga industriella revolutioner, försökte förstå industrialiseringen medan den fortfarande pågick och publicerade en skrift som, nu får ni ursäkta min usla latin, men Rerum Novarum, alltså en encyklika. Alltså en encyklika är väl liksom ett påvligt dokument där man sätter ner foten i olika frågor och de kommer med jämna mellanrum från Vatikanen. Men den här från 1891, den handlade om liksom arbete, kapital och klasskonflikter och den nya fabriksekonomin. Så den här kopplingen har gjort så att liksom dagens Leo-påve går ut i AI-debatten med en encyklika som då heter, och det här är inte så svårt att gissa vad det betyder även om man inte kan latin, Magnifica Humanitas.
handlar ju om människan i AI-tidsåldern. Så det här Människans förträfflighet. Människans förträfflighet. Bravo, Claes Molén där. Påvens encyklika som presenterades nu i veckan, den handlar ju om hur människan ska skyddas när tekniken springer snabbare än vad vi kan hänga med. Artificial intelligence needs to be disarmed. The word is strong, I know, but deliberately chosen because this moment needs words capable of attracting attention, awakening consciences, and indicating paths forward for humanity. Han varnar då för en AI-framtid där stora grupper av människor tappar sin sociala roll, där tekniken inte bara hjälper oss utan ersätter oss. Och det finns en fin formulering där som jag vill lyfta fram här. Han skriver att människor får inte reduceras till, citat, användarverktyg i en algoritmisk ordning. Mm. Det är ju lätt att hålla med. Det är lätt att hålla med. Det är lätt att bli katolik. Intressant nog så deltog också en representant från, gissa vilket AI-bolag? Vilket AI-bolag hänger med påven? Men var det Anthropic som var där? Det är klart det var Anthropic. Vi har talat om det här förr. Alltså varumärkesskillnaden mellan OpenAI och Anthropic. Där Anthropic vill verka filosofiska och intellektuella. Men där satt en person med vid presentationen. En ateist, tydligen enligt The Guardian i alla fall. Jag vet inte. AI-forskare. Christopher Olah. Så att Anthropic satt med där och ägnar sig då alltså åt Pope-washing. Det är nog inte det sämsta, inte ditt uttryck. Nej, inte mitt uttryck, men ett rimligt uttryck. Så att jag vet inte, påven väl mer pessimistisk om AI än kapitalet då, denna vecka representerat av Goldman Sachs. På detta tema, Claes, vill du säga något om Pope-washing först? Säg något om Pope-washing. Nej, jag tänker att kapitalet är onekligen att döma av börsen väldigt positivt i AI. Ja, otroligt positivt. På detta tema, veckans lista, 3 andra påvliga encyklikor med ekonomisk betydelse. Spännande. Jag kan inte någon. Nej, och jag ska försöka uttala saker på både latin och lite andra språk som jag inte kan nu. Men Quadragesimo anno, 15 maj 1931. Påven Pius XI encyklika 1931. Vad tror du att det var för ekonomiskt fenomen som den handlade om, Claes? Tar du på årtalet? Ja, det var ju depressionen då. Depressionen, precis. Det handlar ju om maktkoncentration, monopol, finans, kapitalism och liksom det här som finns som katolsk ekonomisk princip, subsidiaritetsprincipen, alltså att beslut ska fattas på en nivå som ligger så nära människan som möjligt. Så att liksom vad staten ska göra och så vidare. Så att den tog man tag i 1931 bara för att visa på att liksom Vatikanen försöker hänga med i den ekonomiska debatten. Plats nummer 2, veckans lista, 3 andra påvliga encyklikor vi minns. Centesimus annus, 1 maj 1991. Det här är Johannes Paulus den andre. 1991, Johannes Paulus den andre. Vad kan den här encyklikan handlat om rent ekonomiskt, Claes? Nu får du gissa. Det var väl Sovjetunionens kollaps och... Korrekt. Korrekt, 5 poäng till Hufflepuff. Johannes Paulus den andre är en inte obetydlig figur gällande att få järnridån att falla. Efter kommunismens fall i Europa, den här encyklikan som var väl mer positiv till marknadsekonomi än kanske vad katolska kyrkan varit tidigare, men samtidigt varnar man starkt för liksom konsumism och liksom för mycket kapitalism och det här att människan reduceras till producent och konsument och då inte får vara människa. Så det var en viktig encyklika. Och nummer 1 på listan, bara för att den är mest aktuell. Laudato Si då, är det där inte latin, men det är 2015, 24 maj. Franciscus, den stora klimatencyklikan som då gjorde klimatet och klimatfrågan till en ekonomisk och moralisk fråga i katolskt tänkande. Och funderade på liksom konsumtionens och
priset för konsumtionen i ett system som behandlar jorden som en behållare för energi och då inte som någonting, en helig del av skapelsen, antar jag att man skulle kunna sammanfatta det med. Så den har jag bestämt att den får vinna för att den är senast i tiden. Och så nu AI. Så att man hänger ändå med, tycker jag. Var 2015 den senaste? Eller har det kommit någon däremellan kanske? Jag tror inte det har kommit någon däremellan. Det här kan vara jättefel och jag borde kunna det här. Men jag slänger mig till med det. Att nu tar man tog klimatet, nu tar man i AI-frågan och man är mer pessimistisk än Goldman Sachs. Apropå temperaturskillnader. Ja. Där vi började. Stora temperaturskillnader i ekonomin. Viss temperaturskillnad i synen på AI mellan kyrka och kapital. Och inte minst väldigt, väldigt varmt där jag sitter. Mindre varmt där du sitter, Claes. Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin. Vilken veckodag är vi tillbaka, Claes? Du som kan tänka bättre eftersom det är kallare där du är. Vi är alltid tillbaka på torsdagar. Vi är alltid tillbaka på torsdagar. Vad ska man göra innan dess, Claes? Vilka andra poddar från EFN ska man lyssna på? Man ska titta på börser, tycker jag är viktigt. Titta på börser med Henrik Nintelman och Gabriel Mellqvist på fredagar. Inte bara lyssna. Titta. Och sen så naturligtvis titta eller lyssna på dominoeffekten. Dominoeffekten som kommer på onsdagar. Man ska också ladda ner EFN-appen och inte minst ska man läsa Finansmagasinet om man inte vill prenumerera riktigt än för att man vill ta temperaturen på vad det här är för tidning, så tycker jag att man ska gå och köpa den för, jag tror 99 kronor. På många ställen i Sverige. Jättekul att den är ute i handeln. Jag skriver ju för Finansmagasinet. Men du och jag, Claes, vi är tillbaka igen nästa torsdag. Tack och hej. Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.